Varför har det tagit så lång tid med skivorna? Spegelapan var en svår platta att följa upp. Dels var vi väldigt nöjda med Spegelapan och den processen. Man vill inte liksom fortsätta med någonting som känns halvhjärtat eller halvdant. Sen så var det lite underförstått att några av oss i bandet ska få rätt mycket att göra med sina privatliv. Sen så har det kommit väldigt mycket saker emellan för alla. Och tänkte att det skulle ta några år eller tre kanske. Fem, sex år sedan så började vi jobba på en ny platta, men det rann ut i sanden med hjärnblödning. Så blev jag ju jävligt sjuk. Även avhopp. Då hoppade Johan Hultman i bandet och då fick vi liksom börja om på nytt. Och då fanns det inte så mycket energi i just det första att göra, att börja repa in nya låter. Skivan började väl ta form ganska mycket i gamla replokalen. Och det kan vara 15 kvadratmeter. Jag hörde typ en cymbal och basen där jag stod. Och sen vart efter så tog ju vår egen studio form igen. Så att under den här resans gång så var det egentligen Tejo som lackade ur och sa att vi jävla måste hitta en större replokal. Annars kommer vi inte kunna göra någonting. Och det gjorde att vi helt enkelt hittade ett nytt ställe att bygga en replokal på. Och den replokalen blev så stor och fin så att helt plötsligt såg ett studiebygge på gång. Och det var då det som blev nya Evil Bertum. Och den första plattan som vi gör med datorteknik. Och sen när vi spelade in plattan genom att sätta trumgrunder, basen, lägga en kompgitarr, lägga sången, börja krydda med stämmor och ta hit lite roliga människor. Det känns bra. Vi kan spela in när vi vill, hur vi vill och vad vi vill. Det bestämmer vi själva i replokalen. Jag är jävligt nöjd med vad jag själv gör, hur jag själv spelar på skivan. Jag tycker att jag har gjort den bästa plattan jag hade kunnat gjort om den här skivan. Sen växte skivan fram och sen skickade vi över alltihopa på Dropbox direkt till Arboga för mixing. Jag tycker det är väldigt, väldigt bra ljud, väldigt trivsam platta och väldigt, väldigt mycket oss 2015. Skittrist. Jag har spelat med Johnny i 32 år. Vi har delat replokaler, vi har delat turnébussar, vi har delat turnéminnen, vi har delat sorg, vi har delat glädje. Det är ju ett jävligt svårt beslut för alla. Vi kom till vägs ände. Vi fick liksom lite ett val. Antingen göra skivan eller skita. Och det valet var ungefär antingen fortsätta med kallt eller så skita i det. Ta ett beslut hur och gå skilda vägar med Johnny som... Och till slut så kom vi till en gräns där att jag vet inte, det är för mycket. Så. Och efter väldigt mycket om och men så kom vi fram till att vi ville fortsätta med plattan. Och där ville inte Johnny vara med, så enkelt var det. Jag vet inte. Jag är ledsen över att jag blir som jag blir. Men... Det var jävligt jobbigt på många sätt. Och det var... Men det var ett beslut som växte fram för att vi inte kunde... Det funkade liksom inte längre att jobba. Väldigt, väldigt kreativ miljö och väldigt... Det känns skoj. Ja, just nu tycker jag känslan är riktigt bra. Men just nu så är vi ju mitt i att vi är väldigt trivs väldigt bra, vi har gjort en bra skiva, vi är väldigt nöjda med varandra. För tillfället så känns det jävligt bra. Det känns väldigt mycket hjärta i bandet. Och vi pratar musik på samma sätt lite sådär också. För en gångs skull så ser jag fram emot att någonting nytt kommer ut och att man ska få komma ut och spela. Det var länge sedan jag kände det, men nu gör jag det. Och det har vi alltid sagt, att Karta handlar väldigt mycket om att ha skoj. Vi är väl mitt i smekmånaden. Man får inte tappa det, för att
ärligt talat, pengarna finns inte där för att det ska kunna bli värt att åka ut och dras med tre andra människor i en turnébuss och inte tycka om varandra och inte tycka om det man gör. Lite nykära kanske, jag vet inte. Salt på en sån där låt som jag nynnade på vägen ner till jobbet en dag. Kände det var en lite avig låt när vi började, men... Ska röka det? Den är bra. Gör någonting som var lite avigt. Egentligen tvärt emot vad jag brukar göra. Och det vart bra. Min vision var ungefär där den blev. Att den skulle vara en väldigt, väldigt stökig vers. Väldigt mycket hardcore-känsla. Med en melodi på refrängen som lättade upp alltihopa. Nästan som... Någon har sagt som Beatles möter Dead Kennedys. Lustigt nog så växte den. Och det känns som en jävligt stark låt. Och kommer ju vara liksom första singeln. Texten handlar om... Vi har ju alltså vandrat 200 000 år på den här jorden. Någonting. I att ta några decennier hit och dit. Och vi har fortfarande inte lärt oss balansera det här mänskliga livet på planeten. Och det är ju rätt enkelt att vara människa egentligen. Det borde vara 2015. Och ändå är det så jävla svårt. Är det en bomb? Det fanns en rätt klar idé i mitt huvud när det gjordes. Om att få en vers som var väldigt suggestiv. Och en refräng som öppnade upp sig väldigt mycket. Tanken är ju att... Ja, det finns ju ett moment av tickande där. Jag blev mer explosiv än jag hade tänkt mig, men jag är jättenöjd med slutresultatet. Och så här låter vi verkligen jobba tillsammans i replokalen och hitta en väldigt bra form på en gång med idén, tycker jag. Den sitter där den ska. Textmässigt är en bomb. Handlar om de här människorna som aldrig tar plats. Och människor som finns, men inte... Man saknar inte dem förrän de är borta. Och de är, för mig är de som små tickande bomber. Alltså tills någonstans måste de människorna få komma ut och få öppna upp sig och säga vad de tycker. Det finns dagar. Jag tyckte formen kom väldigt snabbt. Eller så var det så att jag hade formen väldigt klar för mig när vi började repa. Men Teo greppade tumidén på en gång, att det ska vara enkelt och rakt och det ska, vi behöver inte göra en massa film på. Och jag var inne i ett stim där med en snubbe som heter Bob Moon som är grep som fan alltså. Och drog lite inspiration därifrån. Och bara... Man inser att ibland så växer låtar som man kanske inte riktigt har. Man vet inte riktigt vart man har dem till att börja med, men de växer vart efter man jobbar med dem. Och det är så jag jobbar. Jag går på en känsla. Jag får en känsla och köper den. Det var inte så konstigt att skriva en sån låt just under den perioden. För att dels var jag väldigt blå själv. Dels hade vi väldigt många kamrater som helt enkelt inte finns med oss längre. Och jag är väl liten uppföljare som jag har på låten en del månader. Så här typ 17-18 år efteråt. Soldat, soldat! Ja, det är pubrock i den rena, skönaste formen. Det har inte hänt så mycket sedan 1975 kanske. Kom till väldigt hastigt. Bland de sista som skrevs i skivan också. Jag kan göra någonting kraftfullt, enkelt av det hela. Också så här, rak, enkel låt, jävligt direkt. Det handlar om den där farligheten att bli den tysta, gråa massan i ett socialt sammanhang. Att inte säga emot. Att bli en del av mobbningen när man står bredvid och inte gör någonting. Just för att man inte gör någonting. Snabbaste låtarna på skivan. Och som bara en stor jävla käftsmäll. Fan vad mycket bra rocklåtar då på den här skivan. Det var helt plötsligt så blev det liksom lite dieseldoft i hela replokalen och alla, jag tror alla älskade den låten från första gången vi spelade den i replokalen. Det är lite Detroit och det känns jävligt bra. Det gillar jag.
texten handlar om problemet som vi hela tiden skapar. Istället för att med sunt förnuft bygga upp saker så gör vi regelverk hela tiden. Och emellanåt så biter reglerna sig själv i arslet. Ja, med klåten nummer ett. Vi började med den för 17 år sedan, tror jag. Till och med innan jag kom med nu andra svängen. Och den kom inte med på den skivan vi släppte då. Är äldre än mig i bandet, tror jag. Den kom inte med på nästa skiva. Den kom inte med på... Så kom den på plats. Nästa skiva. Den kom inte med på Spegelapan. Har fått leva till sig ända till nu. Det är hardcore-aktig historia. Jätteroligt att spela. Upptempo, irländskt, lite dragspel, lite sådana grejer. Ja, det kändes som att jag hade gjort så många jävla depplåtar. Känslan var tummar upp irländskt. Det är nog den dansigaste låten. En enkel dansvänlig låt som man kan dricka öl till. Och den är glad och mysig. Och ibland behövs de också. Och både låten och texten handlar om att egentligen så det är väl en klyscha, men när det är som mörka så finns det bara ett sätt. Kan bara bli, antingen kan det fortsätta vara mörkt så blir det faktiskt ljusare efteråt. Och så skriver under en av mina mest mörka perioder i huvudet. Karta goes back, typ 28 år någonting. Klockan har stannat. En snabb låt. Klockan har stannat. Åh, det är också en liten favorit. Skulle faktiskt kunna vara med på sista dansen skivan, dock inte lika bra spelat. Ett skönt stök i den som är väldigt kul att spela. Väldigt direkt. Skulle vara så där pang på. La om basen på den för att det var så, det behövdes någonting mera och då blev det så otroligt mycket mer driv i den så att den blev så mycket intressantare. Det var precis vad vi behövde. Mera bas. Det känns riktigt och jävligt bra. Sen är det faktiskt en av de få texterna i Kärtas historia som inte jag har skrivit. Den är skriven av en väldigt god vän, Håkan Eklund. Känner igen hans namn så det är han som har gjort några av våra skivomslag genom åren. Grisfesten bland annat och faktiskt skivomslaget till senaste plattan, Spegelapan. Uppfinna hjulet. Åh, fan, uppfinna hjulet. Det var någon som sa Fugazi till mig och då lyssnade jag lite på Fugazi. Den bygger för min del väldigt mycket på bara ett bas-groove. Och då tänkte jag, men där kan vi nog göra några sköna tempobiten och lite blandat i den där som är... Det är ju jävligt lätt att använda någon slags... Vad är det för stil? Är det lite... Någon slags lite dub, ska, reggae, fast ännu inte. Och finns det ju en världens bästa orgel också som Erik Olvin har lagt på den. Och det är... Den här låten handlar om att, och det är väl ett måste, att vi människor måste göra om samma misstag som våra föräldrar gjort eller någon annan gjort tidigare. För att inse att det är liksom, på något sätt, vi kommer tillbaka till det, borde vara väldigt enkelt av människan. Luther, vi har alla Luther över oss. Kopunklåten, den var jag jävligt skeptisk till, det är långt in i processen. Vi alla undrar vad för låt vi höll på med när vi började med. I slutändan så blev det faktiskt jävligt bra. Ja, det är en jävligt låt. Här har vi de här ackorden. Den ska vara poppy som fan och det ska vara liksom
lite så här cowpunk trummor på den och sen ska jag hålla oss på mattan. Men nej, det har vi. Vi har ingen luft att göra oss. Vi kör vårt eget gräs. Turnén som kommer här framöver ser jag verkligen fram emot. Det känns väldigt skönt att åka ut och spela och kunna spela en del nya låtar, spela en del gamla låtar. Och 15-16 spelningar inbokade. På bästa sätt tycker jag. Karta är väl bra på skivan, men vi är fan mycket bättre live. Och vi har ett gäng spelningar tillsammans med Köttgrotten och gamla vänner. Det är ju som att spela med bröder. Delar av Köttgrotten har varit med på inspelningen och delar av Köttgrotten är faktiskt med och spelar på det. Köttgrotten har vi spelat med så ofta så att även nästan en del av kärten är med. Januari, februari tillsammans med Strindbergs. Ifall någon hade sagt för 32-33 år sedan att jag skulle göra en turné tillsammans med Strindbergs, då skulle jag nypa mig väldigt hårt i armen. Där blir det lite större lokaler, större klubbar. Väldigt, väldigt trevliga människor och jag vet att kommer att trivas jävligt bra tillsammans med dem. Om Sverige 2015. Det är beklämmande att se hur man gång på gång ställer upp utsatta grupper mot varandra. Vi har en låt som har hängt med länge. Hur folk okunskap emellanåt reflekterar så hårt i deras åsikter. Låt som heter Ensam kvar. Den kommer vi tjata. Jag tror att ska vi lösa de här frågorna så måste det ske. Dels med lite politik naturligtvis, men framförallt så måste det till humanism. Ett politiskt läge som är ganska intressant. Sverige 2015 är lite skrämmande just nu med SD och med allt hat, med allt hot, med allt. Men vi måste tillsammans se till att vi gör allt för att stävja det här som händer i Sverige. Har ju vänt under 2015 på ett faktiskt väldigt trevligt sätt. Människor har börjat visa att de inte längre accepterar främlingsfientligheten som liksom som finns. Det finns mycket glädje också. Jag hoppas att vi kan. Det tycker jag är helt underbart att se.